Nu står vi mitt på vägen här där man håller på att förbereda för att dra vatten och avlopp. När jag var här sist, det var kanske ett halvår sedan eller ett år sedan, så var det stora gropar här. Här precis där jag står. Här har de grävt ner avloppsrör faktiskt. Den här vägen fanns inte här förr. Det var ju en tomt, skogstomt. Vi ska se var den går någonstans. För övrigt, det här är inspelat söndagen den 25 maj år 2015. Klockan är kring 12:30. Här är till en vatten framdraget. Här ska bli en tomt. Jesus, det är vilka rötter. Här också vatten. Här också två vatten. Grannen här på andra sidan skogen har en sån här robotgräsklippare som åker omkring själv och klipper gräsmattan. Ja. Lustigt. Det här ska föreställa gatuavlopp, antar jag. Så här kommer det bli en avloppsbrunn för spillvatten från gatan. De här husvagnar, det är väl de som jobbar här. Här blir det ytterligare en tomt. Där blir ytterligare en tomt. Det ska bli intressant att se hur det ser ut här om 10 år. Får jag filma igen? Bortom här så ska det finnas ett annat villa eller sommarstugområde och som också ska bli villaområde.
Vad mycket fjäril i luften idag. Kul. Den här vägen har väl fått ett namn också. Får återkomma till en annan inspelning. Vad den heter. Vad de har döpt den till. Titta, det här är ett avlopp. Alltså, så vägen kommer alltså att följas dit upp. Så där mycket. Dit upp. Nästan 40 centimeter. Hej! Där har vi en hare. Eller en katt också. En katt. På den här tomten får man nog fylla ut en hel del. Nu snur en massa vatten. Lite sankmarkigt. Det orange röret som ligger här, det är tele. Telefoni. Rör är kopplat på dag. Står det. Som man kan se så är vägen precis till vår tomt. Det är ju här de har höjt den. Nästan en meter. Och det beror på att förmodligen ja, markförhållandena. Centrum Gallerbrunn står det på den här skylten, eller på den här pinnen där med blåa bokstäver. Nu går jag tillbaka. Här är våran tomt. Klart slut.